Så YouTube-Sverige har exploderat lite grann på sistone med massa videor om hur Guldtuben är riggad. Den är fake! Fake säger jag! För de som inte vet så är Guldtuben Sveriges största gala för YouTubers där man kan vinna priser för årets nykomling, årets vloggare, årets humor och så vidare. Vanligtvis drivs det av nätverket Splay som är Sveriges största partnerskapsbolag. Men i år ska det sändas på SVT som man har gett mediaprofiler större inflytande genom att fixa en jury som väljer nominerade kandidater. Istället för att låta folket rösta fram vilka som ska få vara med. Och nu är stora YouTubers arga över att de inte får vara med längre. Alla vi som inte passar in i den fina Östermalmskretsen, vi som inte är av det fina folket, vi som drabbas av klasshatet, för det är ju precis vad det här är. Det är du själv som har sagt att det skulle vara tittarnas gala också, där de faktiskt får bestämma. Du vill göra en fin branschfest om jag får bara komma till sponsorer och företag som ser bra ut för dig. Du är en pajas. Fan vad schysst MTG, fan vad snälla ni är som inte låter folket välja. Är det Nazi-Tyskland eller vad är det här? Jag är arg på hela grejen, som sagt att vi har byggt upp hela grejen och nu får vi chansen att äntligen visa upp YouTube, bli tagna på allvar, att synas på SVT, för att de äldre oftast, de vet ju inte vad YouTube är och sånt där, och vi får chansen. Men då ska ni göra om YouTube-galan, ni ska göra det till en influencer-gala. Du startade Guldtuben för att det skulle vara folkets fria vilja och hylla sina kreatörer. Vad hände med det? Den heter Guldtuben och vi kreatörer har hjälpt att lyfta upp den de här kommande 5 åren som den har existerat. Vi har pushat den tillsammans med er tittare. Det är ju ni folket som kollar. Det är inga företag, det är ingen jury. Jag och du, vi är YouTube. Det är vi som skapar och kollar. Det som händer nu är att företag och TV känner så här: oh shit, våra siffror håller på att sjunka ganska lågt, vad ska vi göra? Men kolla där, det verkar gå bra för YouTubers. Och fan, det gör det. Vi tar över. Vi tar över. Guldtuben har för övrigt varit riktigt nice egentligen. Från första början var så legit. Så här Splay styr upp värsta grejen. Alla bara wow, det här är värsta galan. Men med åren så har det blivit lite mer så här media. Alltså det har blivit så här att det är inte YouTube längre. Det är typ som att alla de här jävla tv-kanalerna vill börja äga de här nätverken nu. Aha, okej. Så ni märker detta först nu. Jag har aldrig nämnts i samband med Guldtuben. Trots att folk faktiskt har röstat på mig genom åren. Och trots att min kanal är populär. Och trots att den är ganska unik i Sverige. Men ni brydde er alltså inte då. Utan ni började bry er först när ni själva blir censurerade. Och börjar uppleva det som jag redan är van vid. Väldigt solidariskt. Detta visar verkligen varför man borde stödja yttrandefriheten även när det gäller människor man personligen inte gillar. För det börjar med någon annan och slutar med dig. Nu är Jockiboi kickad från Guldtuben för han är också rasist tydligen. Och flera andra stora YouTubers finns inte med bland nomineringarna heller. För det är så här renlighetsspiraler fungerar. Vilket illustrerar problemet med politisk korrekthet. Det började med att man inte tillåter mig. För att jag är ondskefull och ful och smutsig och hemska åsikter och så vidare. Men sen går man ett steg längre och säger, ja men han har ju gjort saker som kan tolkas fel också. Så det är nog bäst om han inte får med heller. Och den här YouTuben svär. Och det är jättefarligt för barnen. Och så bara sprider det sig och sprider sig. För när man blir besatt av att allting ska vara fint och anständigt och rumsrent så kommer man att leta fel på precis vad som helst. För att det går ifall man bara vill. Det är så politisk korrekthet funkar. När det inte finns rasism så får man uppfinna den själv. För annars så har man inget godhetstjack att falla tillbaka på för att bygga upp sitt sköra ego. På tal om godhetspunderi, här är ett prima exempel från Expressen. Jockibois retorik är som på högerextrema hatsajter. Okej, det var inte lite krut du tog i med där. Herregud. Den här artikeln går ut på att Schulman beskriver hur han förbjöd sitt barn från att kolla på Jockes kanal. Sen fortsätter han. Allt rasar samman i veckan när han till slut blev så politisk. Jockiboi fick inte en enda nominering i Guldtubengalan som skulle sändas på SVT. Så han blev vansinnig. Och i en av de mest förvirrade angreppen någonsin påstod han att allt var en enda stor konspiration. SVT hatar underklass och har därför bestämt sig för att ingen från den klassen ska få någon nominering. Han menade också att SVT är livrädda för YouTube och för Google eftersom YouTube står för frihet medan SVT har nyheter som är manipulerade. Det här är ju en retorik som man annars bara ser på högerextrema hatsajter och som min dotter är långt borta ifrån. Men nu ekade hatet om mediakonspirationen direkt in i från barnrummet. Okej.
Expressen ägs av Bonnier. Bonnier sitter i juryn på Guldtuben och är kopplade till flera andra företag. Jocke kritiserar Guldtuben och helt plötsligt blir han jämförd med nazister av Bonniers största tidning. Det krävs inte direkt något geni för att se kopplingen här, men snälla, fortsätt prata om hur alla är konspirationsteoretiker. För det är ju inte så att alla företag vill tjäna mer pengar och göra sig av med sina konkurrenter. Nej då. YouTube snor både inflytande och annonsintäkter från gammelmedia, så självklart kommer tidningar som Expressen att attackera dem. Gärna orättvist dessutom. Det roligaste av allt är att Jockes pressagent gick ut på Facebook och kritiserade artikeln, och han avslutade med att påpeka: inte blir det bättre av att Schulmans bokare tiggt mig om att Jocke ska medverka i Alex Schulman show i flera veckor. Så jag frågade Jocke, och han sa att det egentligen rörde sig om månader. Så skickade han med bildbevis också. Så det är ganska intressant. Å ena sidan kallar du Jocke för världens avskum och förbjuder dina barn från att titta på honom. Men å andra sidan så tycker du att han är fin nog för ditt program. Det här ser ju ut som att du bara försöker tjäna pengar på folk, herr Svulstman. Och när du inte kan göra det genom att ragga dem till din show, så gör du det genom att snacka skit om dem. Var anständigt. Detta är ett såklart exempel på klassförakt. Joakim Lundell kanske inte är så bra på att uttrycka sig. Nej, den engagerar inte längre när det är en jury, och det vet du också. Folk, alltså hur många, alltså det är nästan 90% utav folket som är vansinniga, som inte vill ha med den här gal. Vad skrattar du åt? På riktigt? Har du ingen respekt emot dem som har hjälpt dig och grundat upp det? Har du ingen respekt mot de människorna, människa? Om jag får prata till punkt bara, Jocke. Men lyssnar man noga så förstår man att han har rätt i sak. Hälften av svenska nyhetskonsumenter läser alternativa medier. Folket, så att säga, förstår att mainstream-medier ljuger och vinklar ibland. Att avfärda dessa människor som nazister är klassförakt, för det visar hur isolerad du är från vanliga människor. Folkets misstankar är helt legitima. Jag har gjort många videor om hur svensk media vinklar något fruktansvärt, så exempel på era lögner finns det gott om på min kanal. Det enda som stör mig här är att Jocke inte sa något tidigare. Och det är inte SVT som är livrädda för YouTube, det är främst Expressen. Det är ganska illa att jag är den enda YouTubern som sa ifrån när media började attackera vår plattform och försöka införa censur överallt. Visst, det kanske började med nazister, men det är ju så de hookar in dig. Förstår du inte att det kommer sluta med dig också? Om yttrandefriheten inte kan gälla för fula åsikter som folk hatar, så kommer den till slut inte gälla för dig heller. För vad det handlar om här är en snöbollseffekt. Och det ser vi med Jocke och Jonna. Expressen har försökt skapa moralpanik kring YouTube i många veckor nu, och det slutade med att YouTube faktiskt kallades till riksdagen för ett förhör om hur de bäst kan censurera hatiskt innehåll. Och med tanke på att svensk media verkar vilja definiera Jockes prankvideos som hatiskt innehåll nu, så borde folk faktiskt inte bli förvånade ifall det hela slutar med att hans kanal också råkar illa ut i framtiden. Det är inte där vi befinner oss just nu, men det är dit pilen pekar. Mediaprofiler kallar kritiken mot Guldtuben för konspiratorisk, trots att jurymedlemmar säger rätt ut att allt som kan uppfattas som stötande gör att du inte är välkommen på branschgalan. Och detta är bara ännu ett exempel på hur godhetsvänstern snor patent på kulturen. För mig handlar inte det här om att vinna priser. Det handlar om hur skevt det är att åsiktskorridoren ska gälla för YouTube också. Ett av få ställen där det är meningen att man ska kunna säga ifrån mot överheten. Samtidigt beklagar sig jurymedlemmen och säger: det värsta är om detta blir en gala bara riktad till barnen. YouTube förtjänar bättre än att förvandlas till ett barnevent. Men det är precis vad det är och alltid har varit. Kollar man på YouTube-träffar i USA så tillåter de allting från Filthy Frank till Jacksepticeye. Personer som inte direkt sparar på svordomarna. Men Sverige är så sterilt och tråkigt och PK-känsligt. Här räcker det med att en vänsterfjortis blir kränkt av dina videor, så portas man plötsligt överallt. Så Joakim Lundell har knappast fel i sak när han snackar om den fina Södermalmseliten. När det gäller Guldtuben så har den alltid varit helt värdelös. För den varken utmanar eller lyfter fram kreativt skapande. Istället så lyfter de bara fram redan kända personer som inte behöver någon hjälp och som varken gör eller säger något originellt. Det är helt ointressant för den som är intresserad av bra kreativa YouTubers på riktigt. Och de säger att Guldtuben är riggad nu. Men det var den när folk fick rösta fram kandidater också. Jag menar, trots att folk röstade på mig flera år på raken, massa gånger, så fick jag inte ens vara med på nomineringarna. Och samma sak kan man se med Hydra.
som en väldigt populär svensk YouTuber. Och detta beror säkert på Guldtubens regler och nollpolicy mot mobbning och rasism. Två väldigt abstrakta begrepp som kan omdefinieras till att betyda precis vad som helst. Varje gång en politiker blir grillad på sociala medier så lipar de över näthat, när de egentligen bara fick välförtjänad kritik. Så jag har noll förtroende för de där orden. De har totalt tappat sin betydelse. Och vill man verkligen representera folket så lägger man värderingarna åt sidan och bara kollar på siffrorna och rösten. Att Guldtuben inte gör det gör att de har noll existensberättigande. Jag kollade på deras jury i år och direkt så kände jag igen det här namnet. Irena Pojar. En radikal feminist som skriver om hur mycket hon hatar män. Och sen så polisanmäler hon andra människor för att hon inte gillar hur de uttrycker sig om feminister. Hon är också en bortskämd blatte som inte ens har vett nog att respektera landet som tog emot henne. För det här är tydligen en av hennes favorittröjor. Men det här är anständigt, eller hur? Hata Sverige, beskriva vithet som ett samhällsproblem och säga att det finns för många vita män överallt. Det är anständigt. Ja just det, hon tycker också att det är okej för 12-åringar att skicka nakenbilder till varandra. Det är sådana sunda värderingar Splay och SVT ställer sig bakom. Gör barnporr. Gärna så mycket som möjligt. Låt ingen slutshamea dig liksom. Goda värderingar där som Guldtuben inte ser något fel på. Värt att påpeka i sammanhanget är att Johanna Nordström, som är nominerad i 4 kategorier, driver en podcast ihop med Irena Pojar. Och båda jobbar för Bonnier. Vilken slump. Det finns såklart ingen konspiration här. Självklart finns det ingen vänskapskorruption eller åsiktskorruption. Nej. Media är ett gäng änglar, eller hur? Det är inte alls så att de försöker ta över hela YouTube-marknaden. Absolut inte. En annan jurymedlem, journalisten Emanuel Karlsten, var väldigt glad i hånkampanjen mot Per Ström. En debattör som tog ställning mot radikalfeminister för några år sedan. Han fick så mycket hån och hat och hot att han till slut tvingades lämna debatten. För det är så stark åsiktskorridoren har varit i Sverige. Och i det här blogginlägget så skrattar Emanuel åt alla vita män som blir kränkta. Det här är alltså definitionen av kränkande innehåll han uppmuntrar här. Men eftersom det är en vit man som blir kränkt så är det okej. Och inget hinder för att Emanuel ska sitta i juryn. Sen vill de hävda att vänsterideologer inte alls har någon patent på kulturen. Okej, men besvara då den här frågan. Varför kallas det satir när ni gör det, men mobbning när vi gör det? Om ni känner så starkt om mobbning, varför sätter ni någon i juryn som attackerat halva Sveriges befolkning? Män ska hålla käften! Väldigt demokratiska värderingar där. Så Hydra får absolut inte vara med på Guldtuben för att han hånar folk. Men radikalfeministerna på er jury gör inte det. Om du tycker att jag har sagt provocerande, dåliga saker så har Guldtubens jury också gjort det. Bara åt andra hållet. Och det här bevisar att Splay är helt full av skit. Deras värdegrund handlar enbart om att bevara hipsternormen bland mediaeliten. Det handlar inte om vilka åsikter som faktiskt är fula eller inte. Vilket gör Guldtuben till en perversion. För internet har alltid handlat om att få tillgång till det du inte får från mainstream-normen. Och det är därför högern och SD och invandringskritiker överlag är så starka på YouTube och internet i allmänhet. Det är just för att vänsterliberaler och multikulti-mongon kontrollerar media och de kulturella institutionerna. Poängen är att det hela balanserar ut sig. Om någonting förtrycks så måste det komma ut någonstans. Speciellt när det handlar om Sveriges 3:e största parti. Guldtuben och Splay går emot internets natur och de speglar inte mångfalden som finns på YouTube. För det finns så mycket mer än liksom sminkkanaler och prankvideos. På deras hemsida står det att syftet med galan är att lyfta intressanta kreatörer. Men det finns inget kreativt med någon av deras nominerade. Årets stjärnskott är en samling basic bitches med noll värde i samhällsdebatten. Men det är väl det som blir resultatet när Guldtubens riktlinjer är att ingenting får vara stötande. Absolut ingenting. Fast då kan man ju undra över varför de valde vissa av de här jurymedlemmarna. Med tanke på vad de har skrivit och stöttat genom åren. Man får också skäl att undra över vissa av deras nominerade. Årets podd. Första nomineringen jag märker här är Alla våra ligg. Det är så feministiskt att snacka om alla killar du tagit in i rövhålet. Men det är jag som är olämplig för barn, eller hur? Det är jag som inte är rumsren här. Årets entreprenör. En av nomineringarna är den där incestkanalen jag tog upp i min video om svenska YouTubers. Där brorsan tar kort på systerns pattar. Systern skakar arslet för brorsan. Och en alldeles för klämmig yogavideo laddades upp på deras kanal. Återigen,
väldigt rumsrent där. Jag älskar hur Guldtuben tycker att mjukporrsincest är fräschare än min feministkritik. Och här har vi årets video. En av nomineringarna är en transa som blir tillfrågad ifall hon runkar. Det är självklart att barn borde kolla på sånt, men de får absolut inte veta sanningen om hur dyr invandringen är, för det är fel värdegrund. För sex är harmlöst. Det finns inget personligt ansvar där och man kan prata om det precis hur som helst. Eller hur? Men ekonomi är jättefarligt. Det måste barn undvika till alla priser. See what I did there. Årets instagrammare, Mia Skäringer. Okej, är hon youtuber eller är hon tv-kändis som SVT-folket råkar tycka om? Också väldigt fräscht att ni tog med den här idioten. Jag släppte faktiskt en video nyligen om hur hon hjälpte till att hänga ut ungdomar med namn på grund av ett dåligt skämt så att deras familjer fick dödshot. Och sen när en av ungdomarna hörde av sig till henne för att be om ursäkt så tyckte hon att personen leker offer för att den bad hennes följare att sluta mordhota familjen. Den här kvinnan är helt störd och så full av hat så det finns inte. En vänsterradikal som letar rasism precis överallt bara så att de ska kunna hata på folk. Det är alltså god värdegrund enligt Guldtuben. Och här kommer vi till det riktigt korrupta. Årets brand collaboration. För det är vad allt handlar om för svenska youtubers. McDonalds, Knorr, Ellos. Stora företag betalar för reklam eftersom det troligtvis ger mer resultat än att sända på tv nu för tiden. Det är det riktigt intressanta med årets Guldtuben. Hur tv-världen och internetvärlden möter varandra. Och hur jävla illa det blir när det händer. För med gammelmedia så handlar allting om pengar och PK. Om ni verkligen vill förstå medias krig mot YouTube och vad deras agenda egentligen är så borde ni läsa den här artikeln av Rebecca Uwell, för den sammanfattar allting perfekt. Kort och gott, sedan 2013 så har media jobbat för att få politiker att tvinga Google och Facebook att anställa en redaktion för att förvandla dem till mediaföretag, och när de gör det så har de lyckats utplåna sociala medier, vilket är medias största konkurrens. Och då blir det återigen en redaktion som får avgöra vilka röster som ska få komma till tals och vilka åsikter som ska få yttras. Precis som på den gamla goda tiden när ingen kunde nå ut ifall man inte godkändes av media först. Det här handlar om pengar och inflytande. Och det borde fler bli oroliga över. TV och media håller på att dö ut. Deras intäkter och tittarsiffror minskar för varje år. Medan sajter som YouTube och Netflix bara ökar i popularitet för att de sajterna erbjuder frihet. Det är skillnaden mellan tv-media och internet. Det är vad som har gjort nya medier mer populära. Men då vill gammelmedia in där och roffa åt sig vinst och inflytande. Och när gammelmedier vill infiltrera nya medier så förstör de allt som är fint och positivt med dessa. Jag kan ju säga så här. Ifall gammelmedier håller på att dö ut så är det nog inte ett bra affärsbeslut att imitera deras modell och PK-nervositet. För det är precis därför de förlorar, och då blir det ett garanterat recept för ditt företag att gå under också. För folket är trötta på godhetspundande. Så det kan vara värt att ha i åtanke ifall man vill överleva som företag. Please click the big red button to subscribe. It really helps me when you do that. And click the bell to allow notifications so you never miss a new video.